Vi ska ta och kika på kassaflödet och framförallt då hur du kan tolka kassaflöden när du kikar på årsredovisningar, kvartalsrapporter för att hitta vart går pengarna under den där perioden? Kassaflödet, eller kassaflödesanalysen, som det ofta heter, kan man förklara som ett förstoringsglas. För det säger egentligen vart går betalningsströmmarna under en viss period? Det här är ju en av tre delar som finns i alla rapporter. Du har en resultaträkning som egentligen visar intäkter och kostnader. Och så har du en balansräkning som visar tillgångar och skulder. Kassaflödet, den visar egentligen vart försvinner pengarna? Vart går de till under en viss period? Man kan säga nästan att den visar förändringen i balansräkningen. Från en, en ögonblicksbild till en annan, ofta kanske då ett år senare eller ett kvartal däremellan. Vart har pengarna gått? Det där kommer att klarna jättemycket mer under tidens gång. Så att, häng med! Vi kommer att använda ett fiktivt exempel här. Det gör inte så mycket, för det är logiken vi är ute efter. Vilka poster man hittar och hur man tolkar dem. Och Det är det du ska få med dig. Men det första är bara att säkerställa att du kollar på koncernens kassaflöde. Är det ett större bolag, då finns det ofta lite dotterbolag och så vidare. Det är koncernen som du får när du köper en aktie. Är det ett mindre bolag du köper, ja, då hittar du bara ofta ett kassaflöde. Så då behöver du inte leta så mycket mer. Men det första, och där kassaflödet börjar, som du kommer att hitta, det är rörelseresultatet. Så den här tar ju vid i rörelseresultatet som du hittar i resultaträkningen. Så för det här bolaget, nu är det då helåret 2019, så börjar vi med att plocka fram rörelseresultatet. Det var på 250 miljoner i det här exemplet. Och sen kommer du ha dels avskrivningar och förändring i rörelsekapital. De här två är det ganska bra att stanna upp lite och betrakta. Du kommer att hitta ganska många fler rader. Nu har jag summerat ihop det här för att det ska vara lite mer pedagogiskt. Men om vi börjar med avskrivningar. Den här är ett positivt värde allt som oftast i kassaflödet och det är av en viktig anledning. Här kan man ibland då, eh, kanske dribbla bort sig lite och fundera, men vänta nu, en avskrivning. Det är ju egentligen bara att ett bolag har köpt någonting väldigt dyrt och sen så skriver man av det där över tiden. För det kostar för mycket idag, så vi delar upp den kostnaden över några årsperioder. perioder. Så en avskrivning är ju negativ. Men i ett kassaflöde så vill vi ju veta vart går pengarna Och en avskrivning är ju bara en bokföringsterm. Pengarna går ju ingenstans. De har ju redan betalts. När vi anskaffade det här, sen är det bara en bokföringsutdelning. Så det är därför den är positiv. Vi drar tillbaka avskrivningen. Sen kommer du hitta då flera rader. Vilka är de materiella de immateriella avskrivningarna? Och hur mycket är det vi lägger tillbaka? Så den är viktig att greppa och det är därför den är positiv. Sen har vi förändring i rörelsekapital. Här säger du egentligen då, vad, vad har vi lagt på att betala våra leverantörer? Eller har vi fått nya leverantörsfordringar och skulder? Hur har varulagret, varulagret förändrats? Har det ökat? Eller har det minskat? I den bästa av är det senare. Alltså att vi plockar lite från varulagret. Så att det inte blir för mycket. Men så även där kommer du ju se då, eh, flera olika poster. Men här har vi ju summerat ihop dem då till en negativ post. Alltså, vi har betalat lite rörelseskulder eller vi har betalat lite leverantörer. Säger vi att det är det som summeras ihop. Och sen har vi lite erhållen och betald ränta. Det är ju kort och gott att man har lite besparingar som man får ränta på och man har lite lån man betalar på. Och sen har vi en skatt. Den ska betalas den också. Och när vi summerar ihop det här så har vi summan från den löpande verksamheten. Du kommer att hitta tre delar. Den löpande är den första och de två andra ska vi kika på alldeles strax. Men här kan vi direkt då konstatera att det här bolaget har ett positivt kassaflöde från den löpande verksamheten. Och det är väldigt viktigt. Är den här negativ, då säger det ju kort och gott att bolaget har då förmodligen lite kostnader i betala ränta eller betala vissa skulder och kanske inte säljer tillräckligt mycket. Ett bolag som har ett negativt kassaflöde från löpande verksamheten, de kan bara överleva så länge, för de bränner ju nu pengar. Ett bolag som har positivt, de genererar pengar. Och det där är ju en vital skillnad. Att investera, då vill man ju kanske helst investera i bolag som genererar. Och Det kan ju vara både mogna stabila bolag som har fungerande affärsmodell eller tillväxtbolag som har hittat en bra nisch och är på väg att växa. Bolag som bränner pengar, de är ju förhoppningsbolag. De har ännu inte tillräckligt bra lönsamhet och där hoppas vi att de får till det. Om det där lyckas, då kan det bli en fantastisk kursutveckling men de kan bara bränna pengar så länge innan pengarna är slut och man vill inte låna ut mer till det här bolaget. Så här har vi en första egentligen Sanity Check. Bra, bolaget genererar pengar. Nästa del, det är investeringsverksamheten. Även här kommer du hitta vanligtvis ett gäng fler poster, men det den visar är vad investerar bolaget i? Vad, ofta kanske de specificerar upp det på till och med maskiner och varumärke och så vidare. Investerar de eller säljer de också maskiner? De kanske köper nya maskiner, säljer gamla eller eh, köper bolag som de förvärvar eller säljer av dotterbolag som de inte längre vill ha i verksamheten. Så i vårt fall, här har vi då lite investeringar. 60 miljoner och sen har vi fått in 100 miljoner genom försäljningar. Så här har vi faktiskt ett positivt kassaflöde från investeringsverksamheten. Den här kanske man till och med skulle vilja ha negativ. Det finns inget egen syfte i det, men om den var negativ då säger ju det att bolaget investerar ganska mycket i verksamheten. Och vi får sätta det här i balans sen till den sista delen. Men det är nödvändigtvis inte fel att den är negativ, utan då har ju bolaget kort och gott bara investerat mer än vad de har försäljt. Så länge det är bra investeringar så är det någonting som stärker bolaget framåt. Så det är därför det är lite eftersträvansvärt att vi ser investeringar, men att de är i bra relationer med övriga balans eller kassaflödet. Och sen tar vi den sista delen. Det är finansieringsverksamheten och där har vi egentligen dels då kapitalanskaffning. Behöver bolaget få in mer pengar genom lån eller nyemissioner? Eller betalar de tillbaka skulder? Och sen det vi som aktieägare är intresserade av, utdelning. Försvinner det någonting i utdelning? Och här har vi då dels lite upptagande av nytt lån, vi säger att det är 10 miljoner. Samtidigt som vi har amorterat ner 100 miljoner och man har betalat ut 50 miljoner till aktieägarna. Så här har vi då en negativ, ett negativt kassaflöde från finansieringsverksamheten. Och det skulle jag säga är eftersträvansvärt, att den faktiskt är negativ. För då säger ju det att man antingen betalar ner skulder eller delar ut pengar. Och för det är det vi egentligen vill, att bolaget ska generera så pass mycket att de har positivt kassaflöde, positivt nog för att finansiera både investeringar och en utdelning. Så att den här är ju bra om den är negativ. Är den positiv, då säger du snarare att bolaget har behövt anskaffa kapital. Och då är det ofta för att lappa ihop den negativa siffran här uppe. Från löpande verksamheten. Och det här är de tre delarna som du alltid hittar i en kassa, ett kassaflödesanalys. Sen på sista raden så kommer du se vad summerar ihop. Tar vi och plockar då 110 plus 140 minus 140. Ja, då har du 10 miljoner i positivt kassaflöde. Och det här var ju under en period ett förstoringsglas över vart gick betalningsströmmarna. Så att om du kollar tillbaka förra året i balansräkningen så kommer du hitta likvida medel 390 miljoner och detta året så kommer du hitta 400 miljoner. Så det säger ju kort och gott att vi har ökat kassan med 10 miljoner under det gångna året. Och Det är här som pengarna har gått. Viktigt här är ju att fatta att det finns inget egenvärde i att ha ett så högt årets kassaflöde som möjligt. Så stor positiv siffra där som möjligt är inte nödvändigtvis bra. Det kan ju till och med vara dåligt. Om bolaget redan har massa kassa så ska de inte försöka bygga en hög av pengar, utan hellre att pengarna försvinner på vettiga saker. Att man genererar pengar, pengar som kan investeras för framtiden och belöna aktieägare och bankutlåningar på kort sikt genom att betala tillbaka bankutlåning och betala ut en utdelning. Det är egentligen den vi vill hitta, balansen i det här kassaflödet. Men där har vi kassaflödet i sin helhet. Och med hjälp av det här kan vi ta ut och kanske det viktigaste nyckeltalet då är ju att se det fria kassaflödet. Eller på engelska, free cash flow. Och Det är egentligen den löpande verksamheten minus investeringsverksamheten. Så det säger ju kort och gott hur mycket fritt kassaflöde finns kvar efter att vi nu har rustat oss för framtiden för att finansiera både återbetalning av lån och en utdelning till aktieägarna. Så i det här fallet då 70 miljoner finns i fritt kassaflöde. Bra, det, det ger oss utrymme att faktiskt betala en utdelning till aktieägarna. Och Sen kan man ju då mäta utdelning i förhållande till det fria kassaflödet. Utdelningen ser vi är 50 miljoner, fria kassaflödet 70 miljoner. Det ger en utdelning i förhållande till free cash flow på 71 det är bra, ju närmare 100, då säger ju det att vi delar ut allt av det fria kassaflödet. Vad händer om resultatet minskar lite? Ja, då kommer det vara svårare för bolaget att dela ut. Antingen behöver de slopa utdelningen eller kanske minska på någonting annat. Och det vill vi inte heller. Så att man vill gärna ha lite marginal. Någonstans över 50 säger ju att man åtminstone är generös med pengarna. Men börjar vi närma oss utdelning i förhållande till fritt kassaflöde på 90-100% då finns det en ökad risk här att utdelningen kanske behöver sänkas. Och det vill vi ju helst inte som aktieägare. Men annars är kassaflödet jättebra. Att stanna upp, betrakta vart går pengarna? Försvinner alla pengar till att återbetala lån? Då kanske vi inte har tillräckligt mycket att investera för framtiden. Eller investerar man bara en jädra massa och inte premierar aktieägarna? Hur har det påverkat kursen? Har aktiemarknaden eh, kanske varit lite extra negativ då mot aktien för att det inte premierar aktieägarvärde? Min poäng här är ju balanser. Vi vill hitta ett holistiskt bolag som både genererar, genererar pengar för att investera, utdela och betala av sina skulder. Där har vi ju egentligen ett fint kassaflöde. Men här har du de delarna som ingår och med hjälp av det kan du ju sen gå ut och leta upp lite kassaflöden för att studera på egen hand och se så att du har greppat logiken bakom. För det här säger vart går betalningarna under en period?